Ja, ja. Vad sa du? Nej, det har vi inte. Ja, är du hemma eller? Är du i stan? Och hem till Mattias hämtar nycklar. Ja, han har ju reservnyckel tror jag. Nej, skitsamma. Jag kommer ut till oss i Högsbo. 2,5 timmar. Hej. Jag har glömt nycklarna. Mm. Ja, jag tror det. Klockan 7.